Det här var inte så snyggt. Jävla hår. Hänger överallt. Innan jag fick min diagnos så fick jag höra gång på gång av flera olika psykologer att jag troligtvis har ADD. De berättade en del för mig om vad ADD är för någonting, hur det yttrar sig och varför de misstänker att jag har diagnosen. De missade dock en liten detalj. ADD finns inte. Vi kör introt så ska jag förklara sen. Jag heter Patrik Fahlin, jag har ADHD och det här är Fokus ADHD. Ja, jag vet att en del av er tänker, men vad fan snackar han om? Jag har ju ADD. Jag har ju till och med papper på det. Men innan ni tar fram högafflarna och tänder facklarna och börjar marschera mot Karlstad i samlad trupp, hear me out. Okej? Okay? ADHD delas in i tre olika former. ADHD är huvudsakligen ouppmärksam form. ADHD är huvudsakligen hyperaktiv, impulsiv form. Och slutligen ADHD kombinerad form. That's it. Och som ni märker så är begreppet ADD spårlöst försvunnet. Så, vad fan hände egentligen? Är det någon glitch in the matrix eller är det någon slags Mandela-effekt som är i farten? Eller är det kanske en storskalig global konspiration mellan olika länders regeringar och läkemedelsbolag som är ett försök att styra och kontrollera oss, gör allt i sin makt för att vi som har ADHD ska bli vilseledda och inte förstå våra diagnoser så att de kan behålla makten över våra kollektiva hjärnor och därmed också kontrollera varje aspekt av våra redan alltför komplicerade liv. Nej, så är det såklart inte. Svaret är betydligt enklare än så. Tidigare så fanns diagnosen ADD. Den har bara plockats bort och ersatts av de olika formerna som jag nämnde tidigare. Så det som tidigare kallades för ADD kallas idag för ADHD, huvudsakligen ouppmärksam form. Ringer i körklocka ju. Så. Förkortningen ADD står för Attention Deficit Disorder, alltså ADHD fast utan H-et som annars står för hyperaktivitet. Och anledningen till att såväl media som psykologer och läkare fortfarande använder sig av begreppet är egentligen bara ett klassiskt fall av ja, men så har vi alltid gjort. Och eftersom begreppet ADD är så pass välkänt och förhållandevis enkelt att förstå sig på så används det fortfarande flitigt, även om det rent tekniskt sett inte längre är en diagnos. Fan, nu fick jag en idé. Jag undrar vilken form som är vanligast, alltså vilken form av ADHD som är vanligast hos er som tittar på min kanal. Lämna en kommentar här nere och berätta vilken form du har, så kör vi ett litet battle och ser vilken form som vinner. Okej? Okay? Lämna en kommentar och berätta vilken typ du har. Så, åter till formerna. Vad har de här olika formerna för kännetecken och hur skiljer de sig åt? Och vilken är statistiskt sett den vanligast förekommande? När något så komplext som diagnosbeskrivningar ändras är det inte alltid så lätt att hänga med i svängarna. Ännu svårare blir det när många, även de som professionellt arbetar med diagnoserna, väljer att fortfarande använda de äldre beskrivningarna. Så, nu trattar vi ner det här en gång för alla. ADHD är huvudsakligen ouppmärksam form, innebär att man till exempel har svårt att komma igång, svårt för att fokusera och bibehålla sin uppmärksamhet. Det är också vanligt att man har svårt med struktur, att man dagdrömmer, och att när någon talar direkt till en så svävar man gärna iväg i helt andra tankar. Det här är den näst vanligaste formen av ADHD. ADHD är huvudsakligen hyperaktiv impulsiv form, innebär logiskt nog att man har svårt att hantera sina impulser och att man är överaktiv. Hyperaktiviteten kan innebära att man har svårt att sitta stilla. Man kanske gärna stampar med foten i golvet, vrider på sig eller pillar med någonting hela tiden. Gärna också i situationer där det absolut inte passar sig. Det här är den ovanligaste formen av ADHD.
Vilket är smått tragikomiskt eftersom den stereotypa bild som ofta målas upp av ADHD är just den hyperaktiva sidan. Slutligen har vi ADHD-världens motsvarighet till gott och blandat påsen. ADHD kombinerad form. Här har vi en ohelig blandning av de två andra formerna, där de olika delarna kan vara mer eller mindre framträdande. Det här är den vanligaste formen av ADHD, och även den form som jag själv har. Oavsett vilken form du har och till vilken grad, så hoppas jag att det hela åtminstone blev lite tydligare för dig. Och om du inte har diagnosen alls, men ändå sitter kvar och lyssnar så här långt in, så är du fan i mig förtjänt av en liten applåd. Här får du. Okej. Nu räcker det. Någon jävla måtta får det vara. Ja. Vem du än är. Var du än är. Tack för att du tittar. Och tack för att du fortsätter engagera dig. Prenumerera gärna om du inte redan gör det. Gilla den här videon och lämna en kommentar. Så ses vi snart igen. Och som alltid, ta hand om er där ute. Och kom ihåg, du är mer än bara fyra bokstäver. Bye bye!